I Jerusalem för cirka 2000 år sedan börjar en av Ekesbergs äldsta berättelser. Det var då Jesus vandrade nedför Golgata med sitt kors över axeln för att korsfästas. Under sin vandring sägs det att Jesus stannade för att fråga en ung skomakare om hjälp så han kunde få vila. Ahasverus, som skomakaren hette, vägrade. Ahasverus röt ilsket åt den dödsdömda vandraren att gå sin väg. Enligt myten så svarade Jesus: självklart, jag ska gå, men ska du också, tills jag kommer åter. Efter att ha yttrat den meningen vandrade Jesus vidare mot sitt öde. Kvar stod Ahasverus med en främmande känsla inombords. Tills jag kommer åter, frågade han sig själv. Föga visste Ahasverus, som inte ens orkat offra en sekund av sin värdefulla tid för att hjälpa Jesus, att han nu blivit given all tid i världen. Tills jag kommer åter. Något som de kristna fortfarande väntar på. Efter den dagen blev skomakaren från Jerusalem känd som den vandrande juden, fördömd till att vandra världens alla vägar till tidens slut. Det sägs att Ahasverus vandring till slut ledde honom till den lilla byn vid Ekesberget, härberget för pilgrimer som var på vandring norrut. En plats som en gång var fylld av liv och glädje, men som nu fallit offer för den svarta pesten, digerdöden. Sjukdomen som svept in genom dalen och släckte allt liv. Vissa säger att enbart 3 bybor från alla byarna i norra Värmland överlevde pesten. Andra menar att ingen överlevde. Efter att ha vandrat i över 1000 år hade Ahasverus slutligen anlänt. Gammal och grå stod han och blickade ut över den tysta och numera döda dalen. Då han blickade ut över den ödsliga byn i sitt mörker såg han ett dovt ljus. Ljuset kom från byns stavkyrka. Vaksamt närmade Ahasverus ljuset. Motvilligt men nyfiken klev han in genom porten och såg vart ljuset kom ifrån. På altaret i kyrkan stod ett själaljus som brann på sin sista låga. Det var den sista äggsäringen som tänt ljuset innan hon dog. Ahasverus fylldes av en inre ro då han stod i dess sken. Han kände av Guds egen närvaro, något som han inte känt sedan den dagen Jesus fördömde honom för över 1000 år sedan. Här, vid världens ände, intill skenet av själaljuset, hittade han ett härberge i Guds hus. Hans förbannelse var bruten, hans vandring var till slut över. Ahasverus försonades med Gud. Stavkyrkan vid Ekesberget blev den vandrande judens viloplats. Där i tystnad släcktes själaljuset och dalen föll i glömska. Skogen hann sluka byn helt under århundradena som passerade, tills en dag då en jägare kom vandrandes genom den vildvuxna dalen. Jägaren var en fattig man som var på jakt efter fågel. Det var hårda tider i Värmlands norra marker efter att den förödande pesten slukat folket från förr. Boskytten försökte desperat förse sin familj med mat för dagen. Med utsvulten blick fick han plötsligt syn på något. Det var en präktig tjäder som satt ensam vid ett snår. Bågskytten såg sin chans, så han spände för sin båge, siktade och sköt. Men till sin besvikelse så missade bågskytten sitt mål, så tjädern flög kvickt iväg. Missnöjd gick han fram för att hämta sin pil, men fick då istället se vad hans pil faktiskt hade träffat. Bakom snåret fanns den genomruttna mossbeklädda väggen av en gammal träbyggnad, en stavkyrka. Bogskytten hade gått miste om en måltid, men istället funnit sin familj en ny boplats, en ny framtid. Det var så det gick till
av en lyckosam slump att en fattig jägare återfann en hel by. Efter många år av mörker sken ljuset ner i dalen över Ekesberget igen.